Jón? Já, við tala lítið þeirri krebs, segi ég. Fóka inn först, skoði. Ska vísa að það. Men ég hafi kök, ég bara. Fróka að dýr inn í köki, svo fór ég skoða vad vi har lagt upp í köki för það. Ég hafi. Hafi mikrofón. Það hafi vardagsrými. Dreif að vinna gitargreina, þú ska börja. Ég hafi laga vor. Vor det här. Vad ska vi spökhus studio? Ja, det är nog spökhus. Hej, hur står det av spökhus det här? Jag är fan. Jag kör vi med. Vi trackar med Hex 32 med middagspreampan. Kristallklar topp så kommer det låta jävla bra. Kör vi med Genelec 80-40 så vi... Ja, jäta har vi. Vi sparar vi alls början. Yes. Men kom nu så ska vi skåra på. Vad vi har för trum i det här. Ja. Jag minns inte, vad heter den här mic-tekniken då du lägger 2-8 så det är mot varandra? Ja, vad heter den? Blomline. Det är Blomline, men det här... Rymmen brukar låta ganska coolt med det. Kyllä. Och så har vi... Trumborna är... Vad kör vi med? Vi kör ju med en Audix D5-man som klick-micken in i bastrumbon. Beta 52 som tar upp det fläsko. Dubbel 50-20 på virveln. Lite vackert. Ja, 50-20 på tommerna och röda mikrofoner som överhäng. Och inte glöm bort den fina lampo. Ja, men vad jag lagar med mysbelysningen. Ja, mysbelysningen är viktig. Det här kan se coolt ut om man spelar. Har vi något annat coolt som vi kan? Ja, har vi då. X32-ans egen 32-rax, vad heter den då? Stagebox. Jo, det har vi. Är allt på nu? Är den där kanalen nu rätt? Allting är rätt nu. Yes. Ska vi prova första tagningen på första låten till vårt yes. Album? Nu är det känd helheten som har något av ni som gäller. Yes. Måste komma ihåg snus. En kvar, sa han. Snus. Måste springa ett med. Du får ta det som en gåva från Gud. Tack. Gud. Nå ja. Det... Så. Ja, nu har vi vår andra paus för idag och vi har lagat många låtar. Sju låtar. Det är bara första dagen ännu, vi har många timmar ännu på oss. Kolla på det här vädret. Det är perfekt väder för att det är band rock'n'roll. Nå lilla, vad säger du? Tror du vi får bra sound? Jo fan, det här är imorgon, så här är trombona färdig. Jo, senast. Det blir. Regnar. Men två dagar i spökhuset. Två dagar i spökhuset, later. Day one done. Nej, det var ju nummer 10 det jag hade nu. Han hade plantat slått. Kyllä. Men tog i det. Då har vi en motor i Jag filmar, men får klippet så. Vad gör du nu, Mattias? Jaha. Ja, nu ska vi ta ett glas vin. Nu har vi 11 låtar på band.
Räppelsaft det. Det är rent. Efter 11 låtar ska jag ha ett glas vin. Så man orkar med en 12 låt. Ja, det ska ta ännu sista idag. Ser att det renderar. Nej. Nå ja. Det är räppelsaft. Så. Ska du ha ett då? Jo. Om jag nailar 12 låten så får jag ta det här. Nå ja, klockan 2 på morgonen och det är sommar i Finland. Och vi har haft vår första studiodag. Vi har bandat 12 låtar trummor. Vi tänkte vi skulle ta några bärs för att koppla av och fira att vi har varit väldigt produktiva idag. Så det här, vi ska skara vad lillen har att säga. 13 timmar har vi arbetat idag. Vi har arbetat 13 timmar och bandat 12 låtar trummor, måste vi påpeka. Tack och godnatt. Tack och godnatt.